Hej, nu sitter jag här och äter såna här bröd. Ja, såna här. De är väldigt goda. Och jag sitter och fy. Och ni får inte skriva några fula kommentarer. Jag blir väldigt ledsen då, bara så ni vet. Och ja, och ni kan gärna prenumerera sådär. Min blogg heter matildarff.blogger.nu. Ni får gärna ställa frågor sådär. Ja, men jag ligger här och tänker på vad jag ska göra för video. Jag vet inte vad jag ska göra för video. Men jag gör en video som jag har kommit på när jag har kommit på något. Så, goodbye!